được. Thế dưới chỗ này đã an toàn. Anh nghĩ như thế nào ạ? Hur känns det sista veckan är det då? Hur många år har du jobbat här? Oj, oj, oj. Du får inga blotter då? Det får du ändå. Den nya efterträdaren efter Bryngel. Men på pressverkstaden var jag ju